Vi är nu i vikingatiden. Bönder från vårt land ger sig av till sjöss. Nordborna ägnade sig åt en mycket framgångsrik handel i österled. Men vikingarna är inte bara handelsmän. Under 800-talet gör vikingarna räder och blir en riktig maktfaktor i hela norra Europa. Men med tiden kommer en ny religion att slå rot här, som utmanar vikingarnas sätt att leva. Historien om Sverige.